Vincent, vinka till kameran! Är det läskigt? Ja. Jag kommer! Vinka Benjamin! Vinka igen! Här är vi sett. Okej. Nu kör vi. Jag måste gå före. Vi får klippa bort ljudet. Oh! Det var livsfarligt. Tråden är jättelös. Är den lös? Vilken tråd? Det var modig Vincent. Hur långt har jag kommit Vincent? Vidare. Ja. Hur långt har jag kommit? Du är inte det hälften kvar. Eller pappa, du har kommit ändå. Nu är det typ 2 trappor kvar. 2 sådana här flurriga trappor. Jag får mjölksyra i benen.
Okej. Vinka. Hej. Benjamin. Var är Iris?